Varmt välkommen till volvosweden.se och kanalen här på Youtube. Idag ska vi köra ett kamremsbyte på den här. Och intervallen för ett kamremsbyte är, ja, de skriver att det är 8000 mil bör du byta kamremmen. Så att det är det vi ska göra idag här. Och för att få lite bättre bilder här så tänkte jag att vi tar bort kylaren så att vi får liksom bättre vinkel här. Kylaren behöver man egentligen inte ta bort för att byta kamremmen på de här 740 modellerna. Den här paketet är ju med både ny spännrulle och ny kamrem. Och jag skickar ner vilket artikelnummer de har i beskrivningen här. Så att den här nya remmen här så ser man ju också markeringarna rätt så bra här. Så att man inte kan ta miste på det. Och den här fjädern ska ju på den här nya spännrullen. Det kan ju oftast vara lite knepigt. Men det ska vi också försöka få med i den här videon nu då. Och så där ser paketet ut med både spännrulle och kamrem. Vi börjar med att tumma kylsystemet här. Kastar jag upp en liten länk här till en videoguide på när vi spolar rent kylsystemet på en Volvo 740 tjocka som går ifrån vattenpumpen. Längst ner här, den lossar vi på. Och så naturligtvis ställer vi en hink under så att vi inte bara får ur allting direkt på marken här, utan det ska ju lämnas in till en återvinning. Om man lite lågt här under så kanske man inte får under någon hink. Och då får man antingen lyfta upp bilen lite grann och ställa på pallbockar. Eller så skaffar man ett par sådana här ramper. De funkar riktigt bra om man vill ha upp bilen på lite högre nivå. Så där, då ska vi tömma kylvattnet här då in här. Försöka få i allting i den här hinken här. Nästa steg, då ska vi lossa på kylaslangarna här. Vi börjar med från det hållet här. Då har vi en liten som vi drar ner så där på slangen. Så. Här kan det vara lite vatten också, men det ska inte vara så väldigt mycket här. På här är ingenting med hållarna här på. Så att de här kan ju sitta rätt så hårt här. Om man har otur. Så, då ser ni att kylaren släppte direkt här. Och de här hållarna ser ut på det här viset. Så där, då ska vi ta bort fläkten här då. Den sitter ju med muttrar där. Och det är 10 mm. Då har vi då fläkten kommer ju här. Så ser den ut. Och nu kan vi ta bort hela kylan där på en gång. Så där, då ser vi lite bättre när vi har fått ur kylan här. Och under här så syns det ju väldigt mycket bättre här vad vi ska göra för någonting nu när vi byter kamremmen. Så att bara för att få lite bättre bilder så tror jag det här kommer bli rätt så bra där. Ja, då var det dags att lossa lite remmar här då. Och nu har ju inte jag någon kompressor här. Alltså jag har ingen AC på den här bilen. Så den behöver vi inte bry oss om just här.
Men generatorremmen ska lossas på. Och sen har vi då till servostyrningen här då. Och den driver ju även vattenpumpen, så den ska vi också lossa på här. Jag kommer att ta av remmen lite fort här, men behöver ni veta hur man lossar remmen så då kastar jag upp en länk här uppe i hörnet här som visar exakt hur du gör. Så där, då lossar jag lite grann på den här bulten här. Och då är det en 13 på framsidan där, ser ni. Och sen på baksidan så har vi en nummer 12. Då ska vi lossa på den här övre bulten här då. Då är det en 13 på den. Och sen har vi en 12 där då. Och sen lossar vi lite grann på den där spännskruven här. På just den där lite grann. Så att den blir lite lös. Ja, nu tar vi och skruvar på den här justeringsskruven. Den som bestämmer hur hård remmen ska bli. Så nu lossar vi på den och det är 10 mm bulten här. Och då kan man ju se redan nu att generatorn håller på att släppa sitt läge där. Att remmen börjar bli mer och mer lös här. Den går ju precis. Vi tar loss den där. Så har ni ju det spåret. Det näst innersta spåret där. Ja, då ska vi ta loss servopumpsremmen här. Och den driver ju även vattenpumpen där. Så att det är då 3 bultar vi ska ta. Då ska vi lossa på den här bulten som sitter alldeles här. Det är ju med en 13s nyckel där. Då tar vi och lossar på den här bulten som sitter lite längre ovanför här. Och det är då en 13 mm bult som sitter där. Så där är för att göra det lite enklare här nu för oss istället för att hålla på och krångla med alla och justera ut den där, så tog jag bort hela justerskruven här. Och hela alltihopa. Den här. Få ur den här remmen här. Så då har vi tagit loss hela remmen här och så kan vi ta bort den helt och hållet här. Så då var det steget färdigt också. Nu ska vi ta av kamremskåpan. I alla fall den övre kamremskåpan här. Och då finns det en skruv alldeles här bakom här. Precis just här där jag håller mejseln här. Den kan jag börja ta först. Där sitter en 10ans bult alldeles här. Så ser den ut. Och en 10ans bult här. Så. Sen har vi en 12ans bult sitter alldeles här. Bult som sitter där. Så. Det blir lite lättare om man tar bort den här remkåpan till vattenpumpen. Så den tar vi bort. Då har vi vevaxelremhjulet här. Det ska ju ställas in på den här nollan vi ser här. Det ska finnas en markering alldeles i nollan. Så det är den vi ska göra nu. Så jag ska visa hur vi drar runt
motorn här för att komma åt rätt markeringar här. Ska vi se om ni ser den här markeringen på det här hjulet här. Där har vi en liten markering där. Om ni ser den. Och den lilla markeringen ska stå på nollan där. Ser ni? Ni ser att kamaxeldrevet där ska ha en liten markering på sig med en liten vit prick där. Och den lilla vita pricken ser ni precis just här. Och då ska den vara precis markerad vid den här lilla utbuktningen där. Den här lilla pinnen här ska den vara precis så den står där. Då är ju motorn helt nollad. Och när vi har ställt in det här rätt, då ska vi bara dra bort den här vevaxelbulten här nere. Då när vi har fått rätt på alla markeringar där, så ska vi dra av vevaxelbulten där som ni ser mitt i bilden här. Den där. Och det är 24 mm bult som sitter där. Och nu kan man ju om man vill försöka få tag i ett sånt här specialverktyg. Jag lägger ner artikelnumret i beskrivningen nere. Men det ska inte vara så där jättelätt att få tag i en sån här. Jag har försökt att få tag i den, men den har varit slut. Så att idag ska vi prova att dra loss den här med en mutterknackare här. Det ska visst vara ett bra knep, har jag läst mig till. Så att vi ska prova det idag. Så att ja, det blir nästa steg. Vi ska prova en mutterknackare på den där bulten här då. Och då ser den ut på det här viset. Den här visar ju i förra videon som jag hade. Så ja. Det gick ju jättebra med en mutterknackare. Nu är den bulten loss där. Så där ser den ut. Och nu har vi ju kommit en bit in på den här videon. Så tryck gärna en tumme upp på videon så blir vi ju jätteglada. Och samtidigt när du är där nere, glöm inte prenumerera på kanalen. Och det här är ju lite frustrerande, det är det. Det kan man ju lugnt säga att det är.